Välkommen till Arbetsförmedlingen, nummer 44. Nummer 44, hur var namnet? Ja, Filla. Filla som i ädfula en flaska med mig, eller hur, Flore? Och du? Det här är Flore. Det är Flore som är Snorre, fast FL istället för SN, eller hur, Flore? Typ. Ja. Flore är om låt jobb, för han tycker det är viktigt att göra en tillsats och tjäna sitt frånfälle. Ja. Nu har ju vi väldigt ont om jobb. Inom vilket område hade ni tänkt er? Så nära som möjligt. Man vill ju inte behöva riskera att gå till jobbet, eller hur? Eller ännu värre. Cykla. Har ni jobbat tidigare? Ja. Fan vad dum du är. Regel nummer ett när man talar med tanter över 80. Tala tydligt och ljug. Ja, här har det jobbats väldigt mycket och snart har körkort också. Ja, vilken klass. Epa. För att söka jobb så måste man ha varit inne på datorn och registrerat sig. Ah, Facebook! Du, vi är redan med där. Du, Flore, påminn mig att jag måste lägga in Fipans mess på YouTube. Det var helt buggligt. Du, kan jag låna din Bluetooth eller? Men du tror inte riktigt att jag förstår. Har ni rätt till arbetslöshetsersättning? Va? Flore, har du rätt till arbetslöshetspåsättning? Va? Arbetslöshetspåsättning. Vad hette han? A-kassa, lilla vän. Om du under de senaste 12 månaderna innan du blev arbetslös, men efter udda veckor, arbetat exakt 87 timmar och 13 minuter fördelat på 3 regnfria perioder. Dock är i närheten av Borlänge samt varit anmält till Arbetsförmedlingen, så har du rätt att söka din rätt till inkomstrelaterad ersättning via Försäkringskassans jobb, pensions, aktivitetsutvecklingsgaranti, informationsblankett som du finner på deras hemsida www.sokjobbnoforfan.se. Vad var frågan? Jag fattar ingenting. Det är bara... Jag har en plats här som telefonförsäljare. Har du bra telefonröst? Ja. Inte det, nej. Systemvetare. Fan vad coolt att jobba på systemet. Får man köpa ut spriten gratis eller funkar det där? Fan vad dum det är. Det fattar du. Att du inte kan jobba på systemet. När man har jobbat på lördag. Oh, ursäkta om jag stör, men vad vill du jobba med? Sluta! Vad är du intresserad av? Nätpoker. Men nu är ju inte det riktigt något jobb. Va? Finns det någonting som du tycker om? Portionssnus med min smak. Du får ursäkta, Flora, han är inte alla hästarna i huset om man säger så, men du, ärligt alltså, måste ju finnas något. Det kan ju inte bara vara normala människor som får jobb, eller hur? Jag har här en arbetsmarknadsåtgärdskurs i potatistryck och makramé i Värmlandsskogarna. Men kom ihåg det, att på arbetsmarknaden så är vi alla lika. Det gäller bara att vara aktiv och ställa de rätta frågorna. Flore, nu ska du ställa de rätta frågorna. Orka! Någon fråga har du väl i alla fall? Oh. Hur kommer det sig att mamma känner du har en pung? Arbetsmarknaden är som ett stort öppet hav
där de lediga platserna är hamnar. Och ni arbetslösa är som små jollar som söker sig till dessa hamnar. Och vi här på Arbetsförmedlingen, vi är som en stor sjökarta som visar vad ni kan lägga till. Det var som en metafor. Tanten talla för mig! Kolla, Chompa skickar ett MMS, han är sjuk i huvuden. Ja, vi skickar något fult tillbaks det. Vi har ett ledigt jobb till någon som är extremt fula. Och du då, lilla vän? Har du något jobb? Jag? Aldrig i livet. Hur hade du tänkt att jag skulle kunna förverkliga mina drömmar om jag ska springa omkring och jobba hela dagarna? Det säger sig väl självt. God fit bort. Kom igen och Flora, så drar vi. Fick jag något jobb nu? Ja, du fick en potatiskurs i skogen. Shit, jag äger. Ja, dagens ungdom, det är Sveriges framtid.